Hej och välkomna till Heltidsproffs. Hamza Aftouni är med som vanligt. Vi slösar aldrig tid på den här podden och vi hoppar direkt in med dagens gäst. Olof Lund. stort stort tack för att du ville komma. Tack själv för att jag fick komma. Och välkommen hit. Tack. Är det snävt om man säger att du är fotbollsjournalist? Är du inte mer än fotbollsjournalist? Det är väl egentligen vad jag är. jag är, journalist som jobbar mest med fotboll. Sen ett av mina extra grejer är att jag skriver idrott och affärer i Dagens Industri varannan fredag. Där skriver jag ju om andra idrotter än fotboll. Men till mestadels så håller jag på, min anställning har jag ju på TV4 som äger både C och Fotbollskanalen. Där håller jag ju bara på med fotboll. Mm. Innan dess så var du ute och var korrespondent. Ja, innan dess, om man, jag, var i och för sig, jag kommer från Lund. Så inte så vi ska in på det. Vi på det. Ja, ja, men, och sen så började jag läsa väldigt sent och så jobbade jag lite på Expressen. så var jag på Göteborgsposten, posten stor morgontidning var det då. Och sen var jag på Expressen igen och då var jag bland annat 2002-2004 korrespondent i, i USA baserad i New York åt Expressen. Mm. Då De var det så mycket... Nej, då skrev Nej. jag mycket annat. Ja. Då var ju sporten en del av det. Man gjorde ju lite NHL-svenskar och att var den svenska svensk kicker i NFL då, som spelade för Washington Redskins. Han även var för Dallas Cowboys. Det gjorde han tryout för. Och Annika Sörenstam var otroligt stor då, så var mycket golf. Men sen var det ju Hans Blix som då var FNs vapens, vapeninspektör inför kriget mot Irak. Och ja. Mycket annat med svenska anknytning som inte hade med sport att göra. Ditt minne känns som en Wikipedia, alltså en encyklopedi. Ja, ah, jag har hyfsat eh, lätt att minnas saker, ja. Shit, det var, det var intressant att höra att du kom ihåg i detalj. liksom. Men Lund, och från början. Skåne, Lund, eh, uppväxt. Var i Lund uppväxt? Jag är uppvuxen på Tuna eh, och... Eh, ja... Gick på skolan och eh, spelade handboll i Lugi som de flesta andra. Gjorde ett års fotboll i Lundsborgs när jag var riktigt liten. Men annars var det Lugi som man eh, gick till. och eh, ja, Bodde där och eh, mina föräldrar flyttade till eh, Helsingborg när jag var 14. Så då bodde jag kvar hos eh, några grannar som är väldigt goda vänner. Och, som ju är som familj idag. Men jag bodde fyra års familjen Ståhl som bodde rakt över. Vi delade trädgård. Och, eh, så att, eh, jag bodde kvar i Lund fast mina föräldrar flyttade till Helsingborg. Och, eh, ja, men jag gillade mycket av Lund. I varje fall där och då så tyckte man att det var härligt. Lund, Mycket frihet och det hände mycket i Lund. Alla konserter. Jag vet att det har ändrats, men då. Kom, de flesta band exempelvis kom till Stockholm, Göteborg, och Lund. De spelade på Olympen eller Mejeriet. Eller är så. Så att, det hände mycket i Lund för att vara en rätt liten stad. Konserter, musik. Jag kan nog inte gissa vad du lyssnar på. Nej, men vi är ju olika generationer, långt ifrån varandra. Jag är uppvuxen på 70-talet och musiken var rätt politisk. Det var påg. Och Sen blev det ju punk, hela den punkvågen som ju var stark i, i Lund. Jag har sett Clash, Ebagren och Grön, Eldkvarn och Dag Vag och, ja, liksom många sådana akter. Jag har sett Ebba Grön flera gånger och tyckte det var väldigt starkt. Sen är jag väl lite av en allätare musikaliskt sett men också sett Bowie och ja, gillar... Det var väl egentligen, det är ju på något sätt att man är 13, 14, 15 som lite av ens musik sätts. Sen kan jag gilla mycket svensk hiphop. Man gillar ju 2 som ju också är från Lund. Och ja... Har du hunnit lyssna in hans eh, nya skiva? Nej, jag har egentligen inte lyssnat så mycket. Jag har haft lite för mycket att göra. När vi spelar in detta så är det i början av hösten. Och Jag jobbade med EM i sommar. så jag fick rätt sen semester. Och sen så gick Malmö till playoff så jag fick börja jobba lite tidigare eftersom vi har Champions League. Så att, och sen har det varit lite som en torktumlare eftersom jag släppte min bok Sporten och livet enligt Lund och eh, VM-kval och allt möjligt. Så jag, jag har inte hunnit lyssna faktiskt. Då vill jag, du ledde in mig på, på Malmö FF. Eh, tror du på det? Nej, det gjorde jag inte. Och Det säger väl lite också att det är bara andra laget som har klarat att överleva fyra kvalomgångar och gå rakt in. Röda Stjärnan har gjort det två gånger. Mm. Men innan det, det är bara de som har klarat fyra kvalomgångar. Det säger ju ändå lite om hur svårt det är. Eh, och Jag menar, jag menar, tror att de flesta kände att borta mot Rangers, eh, 1-0 underläge, 55 000, Bonkins Incident utvisad. Så tror jag nog rätt många i Malmö kände att äh, det här blir nog för tufft. Och Så vände de och vann där. Och, ja, sen var de i väldigt starka hemma mot eh, Ludogorets eh, och borde väl vunnit med mer. Eh, och Även i, i den matchen, bortamatchen som jag såg i, på plats i Raskrad så fick de ju några smällar med en, en straff, eh, var och bortdömt kvitteringsmål på VAR. och så. så att, nej, det är otroligt starkt och otroligt häftigt att få med ett svenskt lag. Och också lite, tittar man tillbaka 20 år i tiden så har Sverige två deltagande. Det är Malmö då, 2014 och 2015. Annars, svenska lag har svårt att ta sig till Champions League. Mm. Vad tror du om chanserna för Malmö i gruppen? De är ju egentligen små, men äh, inget är ju omöjligt. Man, är, det är ju det härliga med idrott. Och, mm. och det är klart att jag menar, Juventus måste ju vara lite i gungning med tanke på äh, man, och, allt som har hänt. Så att, äh, och att, äh, ja, det är ju Zenit Sankt Petersburg, med, menar, det är ju också ett lag med helt andra resurser. Och äh, resurser brukar tyvärr spela stor roll i, i fotboll. Mm. Jag läste att eh, ni tyckte att eh, Malmöfansen var exemplariska om ni jämför med Ludvig fans. Ja, det var nog jag som sa mm. att jag tyckte att det var en helt annan inramning. Eh, och det var det ju. Att På hemmamatchen att 5500 kunde låta så. Och Då var det en besvikelse. Det hade ju talats om att det skulle vara eldigt i Bulgarien men det var det ju inte riktigt. Och för annars är det ju lite det här fascinerande med fotboll nu när man börjar släppa in åskådare. När Sverige slog Spanien i VM-kvalet var någonstans mellan 16 000 och 17 000 så lät ju mm. dem mycket mer än 16-17 000, 000, att Ja. De som kommer de har väl saknat det plus att de kanske är extra passionerade. och Europakvällarna i Malmö har ju varit häftiga. Jag har upplevt varenda en av dem i alla fall senaste Champions League. går inte att... Och... Nej, det är ju Nej. hög, hög klass. Och jag förstår folk som kommer utanför, utifrån som utanför Sverige mm. upplever att det är något alldeles spe speciellt. Nu är det bara 4000 Malmöfans som får komma in på grund av restriktionerna och där kommer de nått ut bland årskursinnehavarna. Så vi får se hur det ser ut inför eh, gruppspelet. Men podden du medverkar i heter proffs, Och eh, då diskuterar vi, alltså egentligen så diskuterar vi inte så mycket om det här steget som vi vill diskutera. Och det är när man tar det här steget fram, att man tar det till proffs. Eh, för att allt annat runt omkring tar plats. Så jag har några lappar. Och de här lapparna är ett par ämnen som leder oss in på, vi kan hamna där, här, här, vi kan hamna överallt. Men det är en liten guideline. Så jag kommer bara lägga dem. så lite sporadiskt framför dig. Så. Och så plockar du en lapp, och så diskuterar ja. vi kring det. Huh. Barndom. Ja. Jag ställer alltid frågan initialt, vad är det man tänker på när man läser det här ordet barndom? Ja, men då tänker man väl på eh, skola, uppväxt, familj, vilken roll hade man och ja, så. Vilken roll hade du då? Jag var väl, kan man väl säga, någonstans, ja, det blev ju väldigt hierarkiskt. Så att på något sätt mitt emellan. Jag var inte så bra egentligen i idrott, men älskade idrott. Det är ju alltid lite plågsamt och det är kanske därför man är sportjournalist. Ungefär som att alla musikjournalister är misslyckade mm. rockkritiker. Mm. <laughs> äh, jag var lite kanske sen i utvecklingen pubertetsmässigt, hade inte så mycket muskler och då var det var svårt att hänga med. Så jag spelade handboll upp till jag gick i, i nian. Sen får man säga att den årgången jag tillhörde, 66 år var det ju många som Uh, ja, De blev landslagsmän, den, den som spelar på linjen där jag också spelar, Axel Sjöblad vann ju både VM-guld och OS-silver och, och liknande. Och uh, jag menar, Många av dem nådde elitserien och vann SM-guld. Uh, Pelle Kjell som, jag, han spelade, som gick i min klass uh, var ju väldigt duktig. Så att, det var ju en svår konkurrens. Men jag kan i efterhand känna att uh, Ja, en liten besvikelse att jag inte hängde i lite längre. Men också att jag, jag kan förstå det eftersom jag var lite sent utvecklad. Och, ja, folk utvecklas olika muskulöst och mm. hur man växer. och så. så att, för att det är någonting härligt med, med idrotten och att man lär sig mycket. Och att man kan ändå, med träning, inställning och, och så, så kan man ändå komma långt. Vad är som fick dig att inte vara ihärdig? Ja, dels så kan man säga att man inte pratade på samma sätt i slutet på 70-talet och början på 80-talet som man pratar idag om, om ungdomsidrott och om att man till exempel i fotboll, som jag bevakar mest, pratar om det här att ja, men varför kommer de flesta landslagsmän är födda tidigt på året? Ja, därför att de är utvecklade. Och så att man har börjat med lite uppsamlingshiter eller uppsamlingslag för eld, Eller de som är födda lite senare på året för att fånga de lite late bloomers. Ja, det fanns inte den kunskapen. Eller i varje fall pratade man inte om det. Utan det var, det var rätt hård utslagning. Och det är ju sådana saker som har etsat sig fast. När jag inte fick åka med på någon, någon tävling. Vi var tre av tjugo. Vi fick inte åka med. eller liksom sådana saker som ju För de ledarna och för de andra som jag åkte iväg så var det säkert ingenting. Men för oss tre som blev ratade så var det ju något som man bär med sig i, i livet. eller ja, när Vi var två, vi var så många som spelade handboll så ett tag var vi två lag. och Lag ett åkte till Österrike och spelade. En turnering och fick bland annat se Austria wien Malmö FF, Europacupen semifinal. Medan vi i lag 2 åkte till Blekinge. Det var ju en jävla skillnad. Det är klart att man som eh, det var då 11 år eller 12 eh, att man tyckte att det var jävligt orättvist. Minns ja, du känslorna än idag? Ja, absolut. De har etsat sig fast hos, hos mig naturligtvis eftersom det var eh, det är ett misslyckande. Och, och, Sen fattar jag ju intellektuellt att man, man måste dra gränsen någonstans. Men, och Det är säkert likadant på många sätt men jag upplever att man idag ändå pratar mer om problematiken över att hur gör man, och hur toppar man, och hur väljer man och hur kommunicerar man kring det. Sen finns det säkert exempel på klumpigt ledarskap idag men då upplevde jag att man inte ens det var inget man reflekterade överhuvudtaget. Hur har du format det jag vet inte, det är mer bara en sorg att jag inte höll på längre med idrotten som jag kanske hade velat hålla på med. Jag hade önskat att, jag vet min son, det var mer att han inte orkade träna. och spela i Djurgården, ett lag under, eller om två lag under akademin. Men de skulle träna liksom fyra, fem gånger i veckan och spela match på Han orkade inte det. Och då hade, gick han med i ett litet breddlag fast de var då i gymnasiet. Det fanns ju inte när jag... Eh, växte upp att man hade liksom breddlor. De som bara tyckte att det var kul att hålla mm. på eller hänga kvar. så att, eh, Jag vet inte om det har format mig. Det, har, det sitter ju kvar eh, på något sätt. Eh, ja. Vad gjorde du för att ta igenom de här känslorna? Man är ändå rätt så ung Man vet inte hur man ska handskas Nej, med det. Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tror, inte, jag tror mer att då kapslade man in det. Att man, Lite att man inte pratade om det på, på samma sätt då som man gjorde nu. Eh, att man inte hade koll på unga människor på samma sätt. Jag upplever att vi som växte upp i, i Lund på då, är slutet på 70-talet. Jag är född 1966, så att, eh, jag började ettan 73. Och, nej men, 70, 73 till 83 eller vad det är man då, grundskolan och så. Eh, att man rörde sig rätt fritt, att föräldrarna hade rätt lite insyn, inblandning. Sen var det ju rätt oskyldigt eh, på många sätt. Men eh, att man fick hantera sig själv på gott och ont. Mm. Så vad gjorde du då? När handbollen inte... Nej, jag försökte spela lite volleyboll, men sen är det klart att man ändå... Äh, man sysslade ju med annat. Äh, jag kan inte säga att jag pluggade så jättemycket. Jag hade hyfsat lätt, eftersom som du tog upp mitt eh, minne, så hade jag ändå hyfsat lätt i skolan och eh, eh, utan att ha några toppbetyg. Men jag hade liksom okej betyg eh, och jag kanske inte ansträngde mig så mycket. Jag vet att jag hade liksom inget riktigt driv då. Utan det fanns, eh, och jag tror att det speglade lite tidsandan. Kanske i, jag kan ju bara uttala mig om Lund och, och så. Men att hela tiden fanns en... Detta är ju liksom, även om det hade varit någon oljekris och, och liknande och vi lärde oss att spara el. Men så fanns det ju ändå ett väldigt hopp. Sverige liksom, man kunde få fler chanser. Man kunde få skaffa sig utbildning. Det, jag kan inte uppleva att det var någon större oro som jag kan... Mina jag har två barn som är 20 och 22. Det är ju, jag upplevde när de skulle in på gymnasiet, när de läste ut på gymnasiet, att det var hårdare press på unga människor idag eh, att prestera. Det var hårdare konkurrens. Eh, och liksom Min dotter som ville komma in på någon bra gymnasieskola i, i Stockholms innerstad. Det, det krävde tuff satsning redan liksom i, i grundskolan. Det var inte direkt så jag höll på själv. att Så att jag... Ja, lite naiv tid på något sätt. Både från, från de vuxna som lät barn eh, kanske eh, vara, ja, fick hantera sig på bästa sätt själv. Och, eh, och som sagt, det finns ju plus och minus men det. Är pluset med det är ju att jag, jag har ju lärt mig, och jag gissar att många i min generation, att man får ta hand om sig själv. Mm. Och man får fixa själv. och man får För det kan jag ju också se på dagens unga, att de inte kanske alltid agera själva utan eh, jag fick lösa mycket själv upplever jag. Mm. När kom eh, journalistiken in i bilden? Eh, alltså jag, jag kom ifrån en, min pappa läste otroligt mycket tidningar och vi hade alltid två morgontidningar hemma. Dels Sydsvenskan och ofta DN eller Svenskan. Och, eh, han läste magasin, han läste böcker, han var oerhört stöttande i att eh, han var rätt progressiv. Det här låter ju som att jag är hundra år gammal. Men På 70-talet var liksom tidningar. man såg ner på tidningar. Det var ungefär som tv-spel idag. Men han fattade liksom att ja, det är bättre att Olof läser tidningar. För då, kommer han kanske, då börjar han läsa så Kanske han kommer in i, i böcker och så. Och Vi var mycket på biblioteket. Så att Han fick in mig i det här och då blev det också så att tidningar och dagstidningar blev min väg ut i, i en annan värld. Att man fick lära sig. Och jag har alltid läst otroligt mycket tidningar. Redan när jag var tio så började jag köpa Expressen själv. Eh, kvällstidningar stod inte så högt i kurs i mitt hem. Och upplever jag inte i Lund överhuvudtaget att det var lite sämre. helt mm. enkelt. Man skulle lite högre upp i Lund. Men jag... Jag kunde inte nöja mig med bara Sydsvenskan och DN. Jag behövde mer och framförallt sport. Så att Det här har alltid funnits men jag har aldrig riktigt vågat tänka ut att jag skulle kunna bli journalist. Och lite som jag skriver i min senaste bok. Där jag skriver ett kapitel om min väg in som journalistik. Det första kapitlet. Jag var fruktansvärt dålig på att skriva och fick alltid höra att jag var dålig och att jag hade ful handstil och hade ingen fantasi. Så att det har aldrig liksom funnits en tanke att jag skulle bli journalist. Jag hade förvisso en kusin som bodde i Stockholm som var äh, nog 15 år äldre än vad jag är. Som var journalist. Men jag har ingen journalist i min närhet. Då är det svårt att tänka sig att jag ska gå dit. Så att jag började ju först läsa journalistik när jag är 28 år. Och Då hade jag i och för sig kommit in på Journalisthögskolan och Handels här i Stockholm. Men jag jobbade i restaurangbranschen, läste lite vid sidan i Lund. Hade väldigt kul i Lund. Levde för nuet snarare än eh, tänkte vad jag ska göra i framtiden. Mm. Och när gick det från att vara en eh, amatör-journalistik till att kunna göra det på heltid? Liksom. När hände det steget? Uh, jag uh, läser på JMK här i Stockholm som är då i Journalisthögskolan och uh, jag uh, gör praktik på Expressen ett halvår 1996. Uh, och på något sätt där, något det, det var väldigt tufft men det var också en otroligt bra skola. Jag lärde mig mycket det halvåret. Och sen när jag tar examen eh, 97, efter att ha gjort examensarbete i jag åkte till Kina. Det kom som en bord om kinesisk idrott. Ja, egentligen efter det, eh, jag började jobba i, i januari 1997. Jag väljer mellan att gå några månader på vikariat Expressen. Eller åka runt i Asien och leta efter en ö till en ny dokusåpa som skulle göra Som skulle ta inspiration av Robinson Crusoe. Det vill säga Robinson då. Men jag tackade nej till det. Eh, Annars hade jag kanske hållit på med på. Och Istället körde jag fyra månader på Expressen, satsade stenhårt och sen fick jag jobb på Göteborgs-Posten. Och egentligen sen dess har jag ju jobbat heltid som journalist. Det du gör är någonting jag vill göra. Jobba alltså, heltid som journalist? Exakt, och med idrott. Ja. Så om du tipsar mig om någonting som jag borde göra, vad hade det varit då? Det, det främsta tipset är att jobba jävligt mycket. Att jag, I och med att jag kom in som 30-åring. eller jag är, ju, jag är nyligen fyllt 30 när jag började mitt vikariat på Expressen. och Expressen, de som var lite stjärnor där. Alltså om man inte tittar på krönikörer och så, utan de som var reportrar som fick göra mycket. Ja, de var i fem, tio år yngre var vad jag var och hade mer erfarenhet. och så. så att jag har alltid haft inställningen att liksom jobba väldigt mycket och vara beredd att jobba mycket. Jag hade jobbat lite på, När jag var praktikant så jobbade jag på nöjesavdelningen, men jobbade extra på sporten. för hela tiden. Och jag har sett det som min utbildning och försöker, brukar jämföra det. Jag vet att det finns en del som säger att man ska inte jobba utan att få betalt. Och jag, jag har respekt för det och fattar det. Men jag ser det lite som att om någon som doktorerar så har inte de betalt för varje timme när de skriver sin doktorsavhandling. Eller om man börjar jobba på ett advokatkontor som ung jurist. Ja, då jobbar man en massa extra för att komma någon vart. Eller vad det nu är. Och det har jag gjort för att lära mig, bli bättre, skapa bättre nätverk och så. Sen är ju ändå mycket tillfälligheter. att Jag Ja, men som jag kunde ju valt att åka och leta efter öar och spela in Robinson. Det var ändå lite en tillfällighet. Eller, jag had, eller tillfälligheter eller personer som kanske tro på en. att... Jag fick en, först en nöjeschef som trodde på mig på Expressen eh, som gav mig lite jobb. Det, det, det är ju det att man måste få lite, lite chanser och när man väl får chanserna måste man jobba hårt. Och sen är det klart, man kan läsa mycket man kan bestämma sig vad vill jag bli. Men man, jag tror inte man ska vara för snäv. Det, var, det gick rätt lång tid innan jag det är klart att jag långt bak i huvudet hade att jag ville kanske jobba med fotboll eller sport. Men jag var liksom öppen för allt från början. Och eh, ja, men, eh, jag Inte varit rädd för, för att jobba mycket. Det är egentligen mitt... Eh, eh, sen fattar jag att det är lättare sagt än gjort. Och det, är, det är svårare idag för att det finns färre jobb. Eh, jag menar, det är en ständig fråga liksom kring Ja, Sportjournalistkåren, hur många kvinnor är det? Hur är det med mångfald? Jag förstår de frågorna för de är korrekta. Det speglar ju inte Sverige på det sättet. Men det är svårt i en bransch där det blir färre och färre jobb att samtidigt skifta ut alla som är där. Och ja, så att jag fattar att det är svårare idag. Men läsa de man gillar, ta inspiration av det och försöka ja, ligga på. Aldrig ge sig. Din pondus? Är det någonting du har haft eh, hela vägen? Är det någonting du har utvecklat? För man får ju big på pondus-aura från dig. Nej, ja, det är inget jag har tänkt på. Eh, men eh, jag tror att jag eh, ja, men i grunden så är det ju... Ja, men jag tror, kan tro på vissa saker och så kan jag stå upp för det. Jag har alltid liksom haft... Eh, Eh, vissa såna, Att jag kan stå upp för saker. Det är, om jag känner mig orättvist behandlad så, så kan jag reagera på det och mm. kan stå upp för det. Om jag vet att jag har gjort rätt. Eh, jag pratar ibland med mina barn om det. Att de kan tycka att det är jobbigt att gå in i en affär med en vara de hade köpt. Mm. Alltså de har köpt en tidning i en annan affär mm. och så går de in i en annan affär som säljer samma tidning. Ja, Tycker de det är farligt? Jag vet att min pappa var likadan. Jag skulle inte bry mig det minsta. Jag vet ju att jag har gjort rätt. Jag vet ju att jag har köpt den i en annan... Jag har inga problem med det. Mm. Alltså, lite så. Jag, jag hade också en, en händelse när jag var, gick i åttonde klass i äh, skolan och vi skriver svenska och äh, äh, läraren anklagar mig för fusk i öppet inför hela klassen. Och Hade jag fuskat hade inte jag haft några problem att, att ta det. Liksom. Men jag hade inte fuskat. Och Då blev jag så jävla förbannad så att, för att jag då blev orättvist anklagad och dömd. Så jag tog knöcklade ihop mitt prov, kastade på henne, sa jävla kärring och så gick jag därifrån. Det var inte så där jättebra. Och Framförallt landade det inte så väl i min familj där man inte gör så. Min pappa var läkare. Och liksom man gjorde inte så. Så att han fick ringa läraren på kvällen. Som dessutom var någon som bodde i samma område. Och jag vet, Han föreslog liksom, att ja, Olof kanske ska gå på särskola. Eller kan vi placera honom någon annanstans? Och, och så. Eh, ja, men det var så out of... Men för mig var det så självklart att stå upp för mig själv. Att jag eh, Jag visste ju att jag inte hade fuskat. Varför ska jag då ta den skiten? Eh, om hon är, hade jag fuskat så hade jag inte, om hon hade anklagat mig så hade jag aldrig reagerat så. Men, så att, Om det är pondus eller vad det är. Någon sån känsla har jag av att jag står upp rätt. Sen har Jag Jag tror också att jag kom in i journalistiken när jag är 30. Jag har jobbat nu 25 år. Jag bryr mig liksom inte om en landslagsledare blir förbannad på mig eller om en spelare. Alltså, om jag har gjort fel så kan jag göra det jag har inga mm. problem att ta den diskussionen. Men att, att någon försöker skrämma mig genom att de ska se till att jag inte får intervjua den eller försöker plocka bort mig. eller så. Mm. Det, det stör inte mig. Jag är liksom inte där för att bli polare med dem på det sättet. Sen har gärna en bra relation mm. med dem. Men jag är inte liksom... Och det hade jag inte haft från början. Att jag har du kunnat ta det liksom? Nej, mm. jag tror att jag hade varit skakigare från mm. början än vad jag är idag. Mm. För jag har ju gått igenom ett antal sådana utskällningar och de ska ha bort mig. Och, vem är de? Nej, men Det kan vara allt från landslagsledare till... Det, är ju, det var ju väl dokumenterat då när Zlatan blev förbannad på mig. Och allt, all liksom, mm. Eller Erik Hamrén eller vem det nu må vara. Man måste bara fråga, när man är på en presskonferens och man vet om att den här snubben jag inte kommer att vilja svara på mina frågor. Ställer man frågan ändå? Jag har aldrig känt att han inte har velat, om vi pratar om Zlatan, så alltså mm. känner inte jag att han aldrig har velat, att han inte har velat svara på mina frågor. Jag kan uppleva, ända fram till den där liksom presskonferensen när han blev riktigt förbannad, och det har ju, det har Jag har ju förklarat många gånger, det härstammar från att jag hade skrivit en krönika två veckor tidigare i Café, där jag talade om det här att vi måste kunna hålla två tankar i huvudet samtidigt. Zlatan har gjort en fantastisk resa, han är Sveriges bästa spelare och allt det här. Men vi måste också kunna prata om de sidor som kanske inte är jätteroliga, mm. som man ju inte vågade prata Nej. om. Eh, och Det handlade mycket om hur förbundet behandlade honom så. Jag är väldigt noga med de som vill läsa. Eller de de som vill förstå mer. För en del av hans fans hoppar ju bara på mig och tycker att jag är dum i huvudet. Men om man vill förstå mer så. Jag lägger ju inte alls skuld på Zlatan att den här tystnadskulturen eller kulturen kring honom skapades. Utan den skapades ju kanske egentligen mer av ett brist på ledarskap. För att han var så viktig för landslaget, för förbundet. Ingen vågade göra någonting. Så det var ju inte Zlatans fel. Utan det låg ju mer på ett annat plan. Men det är klart att jag kan känna att jag, ja men det var ju, om man lyssnar på den, nu är, finns det ju bara delar, men jag menar, han hade innan han svarade på mina frågor så hade han ju svarat på Johan Esk om sin framtid. Det var liksom inget känsligt. Sen fick jag ju då kritik att ja men du ställde frågor om sånt som inte handlar om det på planen det som rör sig på fotbollsplanen. Jo, men de som frågade precis innan mig pratade ju precis om, om samma det. saker som jag gjorde mm. ungefär. Så att det var ju något annat som utspelade sig där. Och nej jag bryr mig inte. Sen, jag menar nu när han gjorde sin första presskonferens. Jag har ju liksom inte följt honom. Jag ställde några frågor utan problem. Vad liksom. mm. tycker du om att han, hans relation till Janne helt plötsligt bara Ah, men det är ju, ju intressant och sen kan jag ju säga, där kan jag kanske klandra mig själv lite, att jag inte sträckte upp handen och ställde just den frågan, som ingen annan journalist heller gjorde, mm. att han som hade talat så negativt om, om landslaget okay. tidigare, nu plötsligt har svängt. Nej, men jag, jag tycker det är stort ledarskap av Janne. Sen tror jag också man får väga in att Slatan är snart 40 år. Han ser en chans att komma tillbaka till landslaget. Det är ett helt annat landslag. De har uppnått faktiskt större framgångar än vad han gjorde under mm. sin tid i landslaget. Så att Jag tror att det är många parametrar. Dessutom han som var landslagschef, Lasse Richt, har ju slutat som var oerhört nära Slatan Det är en ny landslagschef. Så att det är så oerhört mycket som är nytt och jag tror att Zlatan på något sätt kommer in att han känner att det hade varit häftigt att, att vara med på denna resan. Och många av de unga spelarna ser upp till Zlatan mm. på ett annat sätt. så att Det är så mycket som är annorlunda jämfört med det landslag han lämnade 2016. För att, med Hamrén? Mm. Ja, precis. För att då, då var det ju väldigt speciellt. Och, jag menar, det är ju inte bara jag som har skrivit om det utan det är ju andra och jag. Ja, det, så var det tänkt. Mm. Vilken typ av fotbollsjournalistik kan du själv uppskatta? Ja, Dels så gillar jag ju när man eh, lär sig någonting som man inte kunde tidigare. Om hur det går till i ett lag eller hur man bygger en klubb eller en ungdomsverksamhet eller någon spelare som har gjort någonting. Eh, det kan jag uppskatta. Jag kan välskrivna långa intervjuer med spelare som berättar om någonting. Eh, jag gillar granskning av det som är runt omkring. Där ju framförallt en del av de engelska morgontidningarna är, är väldigt skickliga och titta på Uefa, och Fifa, och fotbollsförbund, och agenter och allt möjligt. Mm. Mest minnesvärda match du upplevt? Det behöver inte vara som journalist, utan bara allmänt. Mest minnesvärda match som du minns än idag? Ja, det är ju väldigt svårt att välja. Men om jag ska liksom välja en så är det ju ändå semifinalen eller förlåt, kvartsfinalen där Sverige tog sig till semifinalen i VM 94. Jag såg ju alla Sveriges matcher fram till... Jag såg inte bronsmatchen för vi var så besvikna efter att Sverige förlorade semifinalen mot Brasilien och drog till New York istället. Men jag reste runt i USA och det är klart att den matchen i Palo Alto där Sverige ju leder och sen blir det 1-1 och Sverige får en utvisad och, ändå och ligger under med 2-1. Sen Kennet Anderssons 2-2 och sen straffarna. Det slår ju allting eftersom... Landslaget har ju varit något som jag har följt. Jag hade ju rest och sett VM 90, och EM 92 och VM 94 och många kvalmatcher både hemma och borta. Så att då som supporter få uppleva att Sverige tar en medalj, det var ju otroligt. Jag är ju född 94. Mm. Så jag, jag kan ju omöjligt veta hur känslan och stämningen var i Sverige. Kan du beskriva lite för mig? Ta mig ja, Det kan jag ju inte eftersom jag var ju inte här. Jag nej. var ju i USA hela tiden. Men jag vet ju att vi ju in här precis vid Råland, mm. Och Det finns säkert på Youtube som du kan kolla. Ja. När landslaget togs emot här. Hela Rålambshovsparken ja, här nedanför okay. kokade. Eh, och eh, klassiskt också scen där eh, då kan du kan googla Martin Dalins mamma. När någon felaktigt uppger sig för Fredrik Belfag som är reporter mm. att jag är Martin Dalins mamma. Det var inte alls Martin Dalins mamma. Någon som bara ljög. Men, äh, äh, men det är ju magiska scener. Så att, men jag var ju i USA och det var ju inte alls den... Äh, det var ju inte så många supportrar. I de gruppspelsmatcherna i Detroit var det lite folk. Men annars var det inte så mycket folk. Så att, äh, jag vet faktiskt inte heller hur det var i, i Sverige. Men i USA det var häftigt att följa med och äh, äh, att äh, få uppleva det. Men äh, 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 det var ju något äh, otroligt eftersom äh, jag menar, Sverige har ju inte... Nu var man ju i en kvartsfinal då 2018. Men på här sidan så får man ju... Ja, VM 74, då var jag ju sju år. Då kom man ju femma. Och, ja, man, efter eh, man förlorade mot Tyskland var, var man väl inte ens nära final. Men man var ju ändå femma. Och sen så är det då 94 när man kommer eh, tre. Någon... Eh, man kan ju ha så här, en förutfattad mening av spelare. Och eh, har man träffat dem så kanske man har någon glorifierad bild. Eller ska man ha tvärtom, att man tror att någon är en boy och man kan visa sig i verkligheten vara en jävligt bra människa. Är det någon fotbollsspelare du har träffat som du hade haft en förutfattad mening om, som du bara, men du är helt annorlunda? Ja, Det har jag ju säkert. Ja, men en som jag, som jag intervjuade i sommar som, som var lite så, var Valmar Berisha. Fick ett stort genombrott, det är väl 2013 på hösten då U17-landslaget åker till Abu Dhabi och eller Förenade Arabemiraten och spelar VM och tar brons. och Han gör 6 eller sju mål och går sen till Roma och har sen bytt klubben massa gånger. Och nu när vi träffades i, i somras, det finns en podcast med honom. om man Kommer du ut i någon ungefär ja. igår kanske? Nej, den, den, låg ut, den ligger ja. ute. Men varma Brisha och Lund om man vill lyssna på den. Ja, men han, då hade man ju fått att han var lite strulig. Att han blev lite snabbt lite stor. Och sen har han bytt klubbar massa gånger. Och det på något sätt bara sjunkit ner i, i, i sämre ligor. Sämre klubbar. Alla trodde att han skulle bli något större. Men han var... Där hade jag en liten med mening. För jag har inte träffat honom. Otroligt sympatisk, reflekterande, mogen. Ja, men där fick jag fick en helt annan bild. Sen har jag ju den fördelen, jag har gjort en bit över 300 avsnitt i, i min podcast där man träffar, jag träffar förvisso mer än bara men, ja men Om man får sitta ner med någon i en timme så är ju de flesta, de flesta har ju en historia att berätta och de flesta är ändå äh, Ger lite av sin tid och så. Att, eh, jag tror att man kan ändra bilder om de allra flesta för att eh, inte alla stämmer in på, på det, den bild man har. Sen får man ju säga att under de 25 år som jag har jobbat som journalist så har ju fotbollsvärlden förändrats och blivit så oerhört mycket större. och att, eh, Jag intervjuade Uh, yeah. Nu vet jag ju inte när den här podcasten mm. sänds, men jag, i samband med VM-kvalsamlingen när alltså Sverige mötte Spanien och Grekland så intervjuade jag Emil Forsberg som ibland ju kan ge lite truligt intryck uh, i media. Men uh, när han och jag eller när vi satt oss och, så sa jag nej, nej men det är inga problem, jag brukar snacka på. Ja, när jag sa det vet jag ju att det är så. Det svåra är att komma hit. Mm. Att, att sitta här med er precis så. Det höll han ju med om. Han garvade, vi är lite svåra att göra med. Mm. och Så sa jag, det kan ju ni uppleva att vi journalister är också. Men att, att när man väl sitter där med de flesta, så är ändå de flesta rätt bra att prata med, rätt roliga. och Om de inte är, kanske är alldeles för unga som är mm. lite nervösa. Men liksom, så att, jag tror att det är många som det är så att man, om man väl får tid och plats, men att man i dagens klimat rätt sällan får den tiden och platsen, alltså som journalist. att Jag mm. kan inte, jag tror att man förr i tiden lärde känna spelare på ett annat sätt och kanske kom närmare dem än vad man gör idag. Vad tror du att folk har för förutfattade meningar om dig? Det, Usch, det är, finns säkert många. Det finns säkert de som tycker att jag är idrig eller Stöddig och besserwisser eller allt möjligt. Det är vad jag gissar. Men det finns säkert ett axplock här och, och, man, och Ibland funderar jag ju på det att man kan höra något någon säger, nu kan jag inte komma på exakt. Men, och jag menar Där du och jag träffades, alla mot alla, så är jag ju rätt liksom dålig förlorare. Och att folk tycker att, eh, vilka jävla idiot. Även fall en del tycker att det är kul också. Eh, men det får man ju, Det är inte alltid det går. Men man får ju försöka hålla det på avstånd. Vad folk tycker och tänker. För mycket kring och Ibland är det skönare att inte veta det. Men det, det finns säkert de som har en massa förutfattade meningar. Tre böcker. Vad jag pratar om när jag pratar om fotboll. Allsvenskan enligt Lund. Landslaget enligt Lund. Och nu den fjärde. Sporten och livet enligt Lund. Låt oss... Jag ska bara säga. Det finns sådana kapitelsida, nu Absolut. Då tar vi och bara väljer... Och Då är, får man ju säga att de andra tre böckerna är ju på något sätt ju skrivna från scratch, medan mm. det här är... Det, ja, jag har tagit liksom 25 år som journalist och så har jag skrivit det första kapitlet. Det är nyskrivet och sen är det en del texter som bland annat om, eh, ett om min mamma och ett om min pappa. Eh, och Sen är det liksom krönik från Dagens Industri, Fotbollskanalen, mm. gamla reportage från offside och så. Lite som jag har plockat ut. Alltså det är många intressanta rubriker, men den som... Eh, ja, vilken är det som... Eh, Blodig uppladdning i Köpenhamn. Ja. Det var eh, när jag var för göteborgs skulle bevaka uefa kuppfinalen mellan Arsenal och Galatasaray. Och jag hamnade mitt i ett eh, våldsamt eh, gatuslagsmål på Rådhusplatsen. där eh, Jag hamnade precis vid en skövlad eh, utservering där eh, en kille, han hade gul tröja, så var det var lite svårt. För Arsenal han hade ju faktiskt gult då också och Galatasaray har ju gult. Så var det var lite svårt att eh, veta huruvida, vilket lag han tillhörde. Men han hade det blödde Och han gjorde inga, blödde i bakhuvudet och han hade inga liksom riktiga livstecken. Jag vet faktiskt aldrig vad som hände med honom. Men Det var oerhört läskigt och jag var väldigt rädd när jag hamnade mitt i det. Det var på lunchen inför finalen. Vem tog finalen? nu Galatasaray vann över Arsenal. Wenger vann aldrig några titlar med Arsenal i, i Europa. Vi har ändå varit inne och touchat på honom. Uh, Zlatan investerar inte en in krona. Jag antar det handlar om Hammarby. Det gör det. Mm. Ja, men det är jag, eftersom jag skriver för Dagens Industri så fick jag frågan om att skriva då när han... för att Hammarby kommunicerade på något sätt att Zlatan investerar i, i Hammarby. Eller det blev liksom snacket att han gick in i Hammarby. och köpte in sig i Hammarby. Men om man liksom skrapade lite mer på det så var det ju att han fick halva Anchus Entertainment Group Sweden AB. Halva mm. det aktiebolaget som hade rätt stora skulder. Mm. Kan man någonting, det finns en annan artikel som handlar om hans affärsgrejer. Eh, kan man någonting om hur Zlatan göra affärer så sätter han aldrig in några pengar själv. Nej, exactly. Han kommer med sitt namn, och, som han gjorde med Vitamin Well. Men det var på något sätt, alla vill ha den här historien att Zlatan kommer och investerar i Hammarby. När det inte var så, då skrev mm. jag en krönika eller en artikel om att han sätter inte en spänn. Det är jag helt övertygad om. Däremot kommer han med kunskap, kontakter. Bara hans namn gjorde att det blev uppmärksammat. Bara hans namn gjorde att säkert den halva som AEG, som är ett jättekoncern i USA, eh, blev lite mer värd. Eh, den halvan i och med att man gav andra halvan till Zlatan. Tycker att MFF:s eh, supportarnas reaktion på Hammarby-köpet eh, var berättigat? Att statyn hela den grejen. Liksom. Man kan väl säga att det är olyckligt och eh, så här i efterhand så var det ju olyckligt att det hade... Hade det gått fem år från statyns resan till att han gick in i Hammarby så kanske inte reaktionen hade blivit så våldsam. Nu var det väl att den resdes i 8 oktober eller något sånt mm. och sen så två månader senare gick han in i Hammarby. Att det, eh, eller om det ens var två månader, det var ja, var en, fem veckor är det väl. Mm. Eh, så att Det gjorde väl att det blev ännu våldsammare och sättet som Zlatan uttryckte sig kring eh, att han skulle göra Hammarby till ska Skandinaviens största klubb och så. Så att... Eh, ja, det är klart att det aldrig är rätt att såga ner en staty och han har ändå gjort oerhört mycket för Malmö och Malmö FF. Men kanske skulle man satt statyn på något annat ställe i Malmö, inte så nära Malmö FFs hemmarena. En hemarena, åtminstone den där Malmö spelar idag, har inte han riktigt spelat på. Utan det kommer efter, även fall han har vattat både med Milan och PSG. Ja, den är, det är en oerhört knivig fråga som inte riktigt för, för Jag jag menar jag, jag fattar ju frustrationen och besvikelsen. Sen tycker jag inte att det är rätt att såga nästa statyn eller förstöra den. eller vad man nu gjorde. Och all, all rasism, som, eller all, en del rasism, vällde fram. Men jag tyckte å andra sidan att väldigt många ville bara förklara det som att det var rasism. Då har man inte fattat någonting tycker Nej. jag. För att det här handla, Det var ju en annan laddning i att han gick in i Hammarby efter, liksom, med sin relation med Malmö och Malmö FF. För det är ju många i Malmö och kring MFF försvarat Zlatan och Det var ju bad blood mellan, klubbarna, eller mellan klubben och honom efter mm. att Hasse som han upplevde, lurade honom. Vilket säkert är korrekt också. eller Borg tänkte mer på Malmö FF än han ja, tänkte på Zlatan. Ja. Uh, och att det ändå hade liksom normaliserat sig och blivit bättre. och uh. Jag menar bara något, något, något eller några år tidigare var jag ju där och delade ut pokalen till Exakt. Rosenberg och så. Så även Zlatan har ju ett ansvar där i att liksom, han måste ju fattat att ja, men nu reser vi en staty här. Det kan ju inte varit så att efter den 8 oktober kom frågan upp om att han skulle bli delägare i Hammarby. Eller så gjorde de det, jag vet inte. Men, men det var ju inte rasism i grunden som gjorde att man slet ner statin, Utan det handlade ju om fotboll. Och Sen kan man tycka vad man vill om det. Men det handlade mer om fotboll än om rasism. Mycket sånt som kommer finnas i boken Sporten och livet enligt Lund. Kommer det fler böcker? Det vet jag inte. Det är ju alltid så när man precis gjort klart en bok. Att mm. Jag har ju dessutom faktiskt gjort fyra böcker under fem år. Så att... Just nu har jag inget i pipeline utan eh, nu ska jag ägna mig åt eh, tv-jobb och podcast och eh, ja, det andra jag gör. Om du behöver en praktikant så får du gärna säga till. Absolut ska jag göra men är du sugen på det? Alltså? 110% ah, okay. Ja okej. Jag ska ha det i åtanke. Jag, och jag har inte rätt för att jobba? Nej det, det är grundkravet. Mm. Så vet stort tack för att vill du ville delta. Stort tack för att jag fick komma. Tack.